Jag står här vid Siegfriedlinjen på gränsen mellan Tyskland och Belgien. Det här var tyskarnas svar på fransmännens Maginot-linje som de byggde efter första världskriget. Tyskarna som hade en helt annan doktrin ville inte bygga en försvarslinje av stora befästningar med stora antal manskap som låg där hela tiden. Utan det man ansåg att man behövde var ett försvar mot pansar. Och då byggde man givetvis de här draktänderna som ni ser runt omkring mig. Syftet med dem var givetvis att pansar skulle inte kunna passera här utan att banden krängdes av eller att man överhuvudtaget inte kom förbi. Det här var då 1939 innan världskriget hade brutit ut, åtminstone mellan de allierade och tyskarna. Och när man anföll Polen 1 september 1939 pratade man ju om blitzkrig. På den här frontlinjen då så hände ju ingenting mer än att tyskarna och fransmännen satt och tittade på varandra och det kallades då sitskrig i folkmun. Som ni ser fortfarande här då 2008, 60-70 år efter att de byggdes de här draktänderna, så är de fortfarande i förvånansvärt gott skick. Och man har inte ens försökt plocka bort dem trots att det har gått så lång tid. Och anledningen givetvis mycket, mycket kraftiga byglar av armeringsstål, betong plus fundament och under marken här som vi inte ser. Så det krävs ett enormt arbete att plocka bort dem. Och även om de börjar vittra sönder så är många i väldigt, väldigt gott skick. Tysk byggnadskonst på hög nivå.